Lektion 1. Kvällsplaner. Så, är vi fortfarande på för denna kväll? Eller bör vi boka om till någon annan tid? Jag tror att det kan vara bättre att behålla den dag till. Jag har några saker jag måste göra klart först. Det är vettigt. Vi vill inte skynda på saker och missa att njuta av vår tid tillsammans. Exakt. Dessutom ger oss båda en chans att förbereda och göra kvällen riktigt speciell. Jag uppskattar att du låter mig veta. Jag ska hålla ihop mina saker och vara redo när du är ner. Tack för att du är förstående. Jag är säker på att vi kan hitta en dag som fungerar perfekt för oss båda. Definitivt. Jag ser fram emot det, och vi kan planera något roligt och avkopplande. Låter bra för mig. Jag är spänd på vad vi kommer att hitta på till nästa träff. Jag också. Låt oss göra det till en minnesvärd kväll när det äntligen händer. Lektion 2. Shoppingpreferenser. Jag tycker att det är lättare att returnera eller byta varor när jag handlar i fysiska butiker snarare än online. Det är en vanlig uppfattning. Att kunna se produkten personligen gör stor skillnad. Exakt. Dessutom gillar jag att prova saker för att säkerställa att de passar ordentligt innan jag köper. Ja. Det är så mycket mer tillfredsställande att hitta den perfekta passformen direkt istället för att vänta på en leverans. Och om det finns ett problem kan jag lösa det på plats utan att oroa mig för fraktkostnader. Det är en stor fördel. Att handla personligen möjliggör också spontana fynd som du inte skulle se online. Absolut. Det är något spännande med att upptäcka oväntade skatter medan du surfar. Helt klart. Och låt oss inte glömma den sociala aspekten. Shopping kan vara en rolig utflykt med vänner. Ja. Det är alltid roligare att dela upplevelsen med någon annan. Lektion 3. Förfrågan om vägbeskrivningar. Ursäkta mig, kan du berätta för mig hur man tar sig till tågstationen härifrån? Naturligtvis. Det är inte för långt. Du kommer att vilja gå rakt ner på den här vägen i cirka 2 kvarter. Det låter enkelt nog. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem. När du når trafikljusen, ta höger och stationen ligger bara några minuter bort. Stor. Jag ska se till att hålla utkik efter trafikljusen. Och bara så att du vet borde det finnas skyltar som vägleder dig på vägen, så att du inte går vilse. Det är betryggande att höra. Jag gillar att ha en visuell signal när jag navigerar. Definitivt. Om du har andra frågor eller behöver ytterligare hjälp, fråga gärna. Tack. Jag kommer att ha det i åtanke när jag tar mig dit. Lektion 4. Fitnesstips. Att börja långsamt och lyssna på din kropp är viktigt för alla som börjar en ny träningsrutin. Absolut. Att trycka för hårt för snabbt kan leda till skador och bakslag, vilket ingen vill ha. Exakt. Allt handlar om att hitta en rytm som fungerar för dig och gradvis öka intensiteten. Och konsekvens är också nyckeln. Att göra träning till en regelbunden del av din rutin hjälper till att bygga varaktiga vanor. Ja. Att sätta upp små, uppnåeliga mål kan hålla dig motiverad och fokuserad på dina framsteg. Jag håller med. Att fira dessa små segrar gör resan mycket roligare.
Plus att ha en träningskompis kan verkligen hjälpa till med ansvar och göra träningen roligare. Det är sant. Att dela erfarenheter kan motivera er båda att driva igenom utmaningar tillsammans. Jag är spänd på att se hur långt vi kan gå med våra träningsresor. Lektion 5. Resplanering. Bra val. Jag kommer att anteckna dem och inkludera dem i vår resplan för resan. Det låter perfekt. Det är alltid trevligt att ha en välorganiserad plan att följa. Exakt. Det håller oss på rätt spår och säkerställer att vi inte missar någon av de spännande aktiviteterna. Och vi kan alltid vara flexibla om något oväntat dyker upp. Det är en del av äventyret. Absolut. Lite spontanitet kan leda till några av de bästa minnena. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss se till att lämna lite utrymme i vårt schema för nya upplevelser. Definitivt. Jag är angelägen om att se vilka överraskningar resan har i beredskap för oss. Det kommer att bli en fantastisk resa, fylld av skratt och oförglömliga stunder. Jag kan inte vänta. Här är ett fantastiskt äventyr tillsammans. Lektion 6. Känguruktioner. Är det inte ovanligt hur kängurur har så starka ben och långa svansar? De är fascinerande varelser. Ja, det är de verkligen. Deras kraftfulla ben gör att de kan hoppa stora avstånd, vilket gör dem otroligt smidiga. Exakt. Det är intressant att se hur deras fysiska egenskaper är perfekt anpassade till deras miljö. Och deras svansar tjänar flera syften, som balans och stöd när de rör sig. Ja. Det är fantastiskt hur evolutionen formar djur att trivas i sina naturliga livsmiljöer. Jag tror att kängurur är ett bra exempel på hur unika anpassningar kan förbättra överlevnaden. Absolut. Låt oss lära oss mer om deras beteende och livsmiljö. Det är alltid kul att upptäcka nya fakta om vilda djur. Jag håller med. Att utforska dessa ämnen kan fördjupa vår uppskattning för djurriket. Jag är exalterad över att dyka in i detta tillsammans. Lektion 7. Sociala kontakter. När man diskuterar problem eller skolarbete hittar vänner vanligtvis ett gemensamt band som hjälper dem att relatera till varandra. Det är så sant. Att dela erfarenheter kan skapa en känsla av kamratskap som stärker vänskapen. Absolut. Det är tröstande att veta att andra möter liknande utmaningar och kan erbjuda stöd. Ja, och att diskutera dessa frågor kan leda till värdefulla lösningar och nya perspektiv. Exakt. Det är häpnadsväckande hur att prata ut saker kan lätta på bördan och få problem att kännas mer hanterbara. Jag håller med. Det är viktigt att främja dessa kontakter, särskilt under stressiga tider. Låt oss göra det till en punkt att kolla in med våra vänner regelbundet och erbjuda vårt stöd också. Det låter som en bra idé. Att bygga ett starkt stödnätverk är viktigt för alla. Jag ser fram emot att skapa mer meningsfulla kontakter. Lektion 8. Bokningsdetaljer. Jag tar hand om bokningen för vår resa. Hur ska vi ta oss dit? Det låter bra. Vi bör överväga det bästa transportsättet baserat på bekvämlighet och kostnad. Absolut. Om vi bokar i förväg kan vi hitta bra erbjudanden på flyg eller tågbiljetter. Ja,
och det är viktigt att ta hänsyn till restid för att säkerställa att vi kommer fram avslappnade och redo att njuta av vår destination. Exakt. Låt oss också kontrollera om det finns några direkta rutter för att spara tid och krångel. Det är en smart idé. Jag föredrar att undvika uppehåll om möjligt, särskilt om vi bär bagage. Håller med. Jag ska undersöka alternativen och se till att vi väljer det bästa för vårt schema. Perfekt. Jag kan inte vänta med att slutföra våra planer och börja vårt äventyr. Det kommer att bli en spännande resa. Lektion 9. Flygplatsinställningar. Jag skulle vilja ha en fönsterplats. Tack, det är min favoritplats på ett flygplan. Det är ett utmärkt val. Utsikten från fönstret kan göra flygresan så mycket roligare. Absolut. Att titta på molnen och landskapen nedanför är alltid fascinerande. Ja, och det ger dig en känsla av perspektiv som du inte hamnar på marken. Dessutom har jag lättare att slappna av och komma till rätta när jag har utsikt utanför. Jag håller med. Det kan vara ganska lugnande att titta ut på landskapet medan du flyger. Finns det någon extra kostnad för att boka en fönsterplats? Eller ingår det? Jag tror att det beror på flygbolaget, men många tar inte extra betalt för standardsätesval. Låt oss dubbelkolla detaljerna innan du bokar för att säkerställa att det inte finns några överraskningar. Lektion 10. Rättvisa jurybeslut. När jurymedlemmar inte känner någon av personerna som är inblandade i fallet, är deras beslut mer sannolikt att vara rättvisa och opartiska. Det är en intressant poäng. Det hjälper till att säkerställa att personliga känslor eller relationer inte påverkar domen. Exakt. Ett nytt perspektiv kan leda till mer objektiva bedömningar baserade enbart på de bevis som presenteras. Ja, och det är viktigt för rättssystemet att upprätthålla integritet och rättvisa. Jag håller med. Det är fascinerande att tänka på hur sammansättningen av en jury kan påverka resultatet av en rättegång. Absolut. Att säkerställa mångfald och opartiskhet bland jurymedlemmar är nyckeln till att upprätthålla rättvisa. Låt oss utforska mer om hur juryer väljs ut och betydelsen av deras roll i rättsliga förfaranden. Det låter som en värdefull diskussion. Att förstå systemet kan hjälpa oss att uppskatta dess komplexitet. Jag ser fram emot att lära mig mer. Lektion 11. Reseupplevelser. Jag utforskade historiska landmärken och provade lokala rätter under min senaste resa, och det var en så berikande upplevelse. Det låter underbart. Det finns inget som är som att fördjupa sig i kulturen på en ny plats. Absolut. Att besöka landmärken hjälper dig att uppskatta områdets historia och betydelse. Ja, och att prova lokal mat ger dig en smak av de traditioner och smaker som är unika för den regionen. Exakt. Jag älskar hur varje måltid kan berätta en historia och koppla dig till den lokala kulturen. Jag håller med. Det är fascinerande att lära sig om ingredienserna och matlagningsmetoderna som används i olika kök. Låt oss planera vår nästa resa med massor av kulturupplevelser och utsökt mat. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att upptäcka mer om världen genom resor. Det kommer att bli ett äventyr fyllt av lärande och utforskande. Lektion 12. Språkbarriärer. I den regionen kan språkbarriärer vara ganska utmanande eftersom engelska inte talas så mycket där.
Ja, det kan försvåra kommunikationen och ibland leda till missförstånd. Absolut. Det är viktigt att närma sig samtal med tålamod och ett öppet sinne. Jag håller med. Att lära sig några grundläggande fraser på det lokala språket kan verkligen hjälpa till att överbrygga dessa klyftor. Ja, det visar respekt för kulturen och kan skapa ett mer positivt samspel. Dessutom uppskattas det ofta av lokalbefolkningen när besökare anstränger sig för att kommunicera. Exakt. Låt oss se till att förbereda oss språkligt inför vår nästa resa. Det låter som en bra plan. Det kommer att förbättra vår upplevelse och hjälpa oss att få kontakt med människor. Jag ser fram emot utmaningen att lära mig nya fraser. Lektion 13. Ett underbart samtal. Jag är så exalterad över våra planer. Det är ett nöje att få vara en del av denna resa, och jag hoppas att du får en lika otrolig tid. Absolut. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse, och jag är tacksam över att få dela den med dig. Ja. Jag tror att ha någon att utforska med gör äventyret ännu roligare. Jag håller med. Det handlar om att skapa minnen tillsammans samtidigt som man upptäcker nya platser. Exakt. Låt oss se till att fånga dessa ögonblick, antingen genom foton eller berättelser. Ja. Jag kan inte vänta med att se tillbaka och minnas allt det roliga vi hade. Här är en fantastisk resa fylld av skratt och oförglömliga upplevelser. Skål för det. Jag ser så mycket fram emot vad som väntar. Det kommer att bli en resa för livet. Lektion 14. Hitta hotellerbjudanden. Jag har letat efter bra hotellerbjudanden online och jag hittade några bra alternativ som jag tror att du kommer att älska. Visst. Låt oss kolla in några pålitliga webbplatser för att säkerställa att vi får de bästa priserna och bekvämligheterna. Absolut. Det finns så många plattformar tillgängliga nu som kan hjälpa oss att enkelt jämföra priser. Ja, och jag uppskattar alltid recensioner från andra resenärer. De kan ge oss insikter om vad vi kan förvänta oss. Exakt. Ett hotell kan se bra ut på bilder, men riktiga recensioner avslöjar ofta den sanna upplevelsen. Jag håller helt med. Låt oss göra en lista över vilka funktioner som är viktiga för vår vistelse, som frukostalternativ eller tillgång till wifi. Bra idé. Att prioritera våra behov hjälper oss att begränsa valen på ett effektivt sätt. Dessutom, om vi kan boka i förväg, kan vi få några ytterligare rabatter eller förmåner. Ja. Låt oss slutföra våra planer snart så att vi kan säkra bästa möjliga affär. Lektion 15. Friskvårdsövningar. Ja, det har jag. Jag tycker att de båda är mycket fördelaktiga för mitt allmänna välbefinnande, särskilt för att balansera mitt liv. Det är underbart att höra. Det är fantastiskt när vi kan införliva metoder som stödjer vår hälsa och lycka. Absolut. Jag har märkt en betydande skillnad i mitt humör och energinivåer sedan jag började med dessa rutiner. Det är fantastiskt. Små förändringar kan leda till stora förbättringar i hur vi mår dagligen. Exakt. Jag tror att det är viktigt att avsätta tid för egenvård, oavsett om det är genom träning, meditation eller helt enkelt avkoppling. Ja, och att dela dessa metoder med vänner kan uppmuntra alla att prioritera sitt välbefinnande också. Jag håller med.
Låt oss motivera varandra att hålla fast vid våra rutiner och utforska nya friskvårdsaktiviteter tillsammans. Jag är allt för det. Det ska bli kul att se vad som fungerar bäst för oss båda. Jag ser fram emot det. Låt oss prioritera vår hälsa i år. Lektion 16. Idrottshistoria. Det är intressant hur sporter som baseball, simning och golf har dominerat den atletiska scenen genom åren. Absolut. Var och en av dessa sporter har en rik historia och har producerat några otroliga idrottare. Intressant nog verkar Dietrichson alltid hitta ett sätt att utmärka sig inom dessa konkurrensutsatta områden och tänja på gränserna för vad som var möjligt. Ja, det är inspirerande att se individer slå rekord och uppnå storhet i sina respektive sporter. Och det framhäver det engagemang och det hårda arbete som dessa idrottare lägger på sin träning. Exakt. Deras berättelser motiverar ofta blivande idrottare att fullfölja sina drömmar. Låt oss utforska mer om deras resor och hur de övervann utmaningar för att nå toppen. Det låter som en bra idé. Att lära sig av sina erfarenheter kan vara en värdefull lärdom för alla. Jag är glad över att dyka in i sportens värld och upptäcka mer om dessa otroliga figurer. Lektion 17. Förtroende för teknik. Har du några märken i åtanke som du litar på för elektronik? Ja, jag tenderar att hålla mig till företag som har ett gediget rykte för kvalitet och kundservice. Det låter klokt. Det är viktigt att välja märken som är kända för pålitlighet, särskilt för tekniska produkter. Absolut. Jag kontrollerar alltid recensioner och betyg innan jag köper för att säkerställa att jag får det bästa. Jag håller med. Det är så bra att höra från andra kunder om deras erfarenheter av specifika produkter. Dessutom erbjuder vissa märken garantier, vilket kan ge sinnesfrid om något går fel. Ja, en bra garanti kan göra stor skillnad, speciellt med dyr elektronik. Låt oss sammanställa en lista över pålitliga varumärken och produkter innan vi går och handlar. Det är en bra idé. Att vara informerad hjälper oss att göra smarta val. Lektion 18. Efter fotbollskarriären. Efter sin lysande fotbollskarriär vågade han sig på skådespeleri och tv-kommentarer, vilket var en ganska stor övergång. Ja, det är fascinerande att se idrottare ta sin berömmelse i nya riktningar, särskilt inom underhållning. Men när han åtalades i juni 1994 förändrade det allmänhetens uppfattning dramatiskt. Absolut. Sådana incidenter kan drastiskt förändra hur fans ser på sina idoler. Det belyser verkligen komplexiteten hos kändisar och hur ett ögonblick kan förändra en karriär. Ja, och det är en påminnelse om att offentliga personer fortfarande är mänskliga och kan möta allvarliga utmaningar. Låt oss utforska mer om hans resa och hur han lyckades navigera i dessa upp- och nedgångar. Det låter som en värdefull diskussion. Att förstå dessa berättelser kan lära oss mycket. Jag ser fram emot att dyka djupare in i detta ämne. Lektion 19. Ta bara med dig själv. Finns det något mer jag kan hjälpa till med innan evenemanget? Inga bekymmer. Ta bara med dig själv. Det är allt jag behöver. Låter bra. Jag ser fram emot det. Jag också. Det kommer att bli en fantastisk tid. Tycker du att vi ska förbereda något speciellt?
Jag tror att det räcker att bara njuta av varandras sällskap. Du har rätt. Ibland är enkelhet det bästa sättet. Exakt. Låt oss hålla det avslappnat och roligt. Jag kan inte vänta. Vi ses där. Lektion 20. Kulturella upplevelser. Har du rest till några intressanta platser på sistone? Ja, jag reste till Indien förra året och upplevde en annan kultur. Det låter fantastiskt. Vad var höjdpunkten på din resa? Jag älskade att utforska de livliga marknaderna och smaka på gatumaten. Jag kan tänka mig. Smakerna måste ha varit otroliga. Absolut. Det var en fest för sinnena. Fick du besöka några kända landmärken? Ja, Taj Mahal var fantastisk. Det är definitivt på min bucket list. Lektion 21. Utforska Pad Thai. Har du testat att göra Pad Thai tidigare? Ja, jag älskar det. Det är wokade nudlar med jordnötter, böngroddar och mer. Låter läckert. Vad mer brukar du lägga till? Ibland inkluderar jag räkor eller kyckling för extra protein. Det låter fantastiskt. Jag älskar hur mångsidig den kan vara. Definitivt. Du kan anpassa den efter din smak. Vad brukar du servera den med? En kläm lime och lite färsk koriander höjer verkligen smaken. Jag måste försöka göra det själv. Det låter så bra. Lektion 22. Anpassa sig efter behov. Hur möter vi dessa behov samtidigt som vi anpassar våra produkter och tjänster för att passa marknaden? Det är en kritisk fråga. Att förstå kundernas behov är avgörande för framgångsrika affärsstrategier. Absolut. Vi måste lyssna på feedback och vara flexibla i vårt förhållningssätt till innovation. Ja, anpassning till förändrade krav kan skilja oss från konkurrenterna. Exakt. Det handlar om att vara proaktiv och förutse trender innan de dyker upp fullt ut. Jag håller med. Att hålla fingret på pulsen på marknaden säkerställer att vi förblir relevanta. Låt oss brainstorma hur vi kan förbättra våra erbjudanden för att bättre betjäna våra kunder. Det låter som en bra idé. Att samarbeta kring detta kommer att leda till mer kreativa lösningar. Jag ser fram emot att se vad vi kan hitta på tillsammans. Lektion 23. Planera en resa. Planerar du en resa snart? Jag är nyfiken på dina resplaner. Ja, jag ska backpacka i Europa och jag är verkligen exalterad över det. Det låter fantastiskt. Europa har så mycket att erbjuda när det gäller kultur och äventyr. Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska nya städer och träffa intressanta människor på vägen. När planerar du att lämna? Det är alltid bra att ha en tidslinje för packning och förberedelser. Jag planerar att åka nästa månad, så jag har lite tid på mig att ordna allt. Det är smart. Det ger dig gott om tid att undersöka destinationer och planera din resplan. Ja, och jag vill se till att jag packar lätt, men också har allt jag behöver för resan.
Låt oss gå igenom din packlista tillsammans för att säkerställa att du inte glömmer något viktigt. Lektion 24. Flygpolicyer. Hej, är husdjur tillåtna på detta flyg? Jag vill vara säker på att jag kan ta med min lilla hund. Ja, små husdjur är tillåtna i stugan, vilket är fantastiska nyheter för resenärer som oss. Det är fantastiskt. Jag skulle må mycket bättre av att veta att min lurviga vän kan vara med mig under flygningen. Absolut. Det är mycket mer tröstande att ha dem nära istället för att lämna dem hemma eller i en kennel. Jag håller med. Jag måste kontrollera de specifika kraven för att ta med min hund, som storleken på bärselen. Ja, det är viktigt. Varje flygbolag har sina egna regler, så det är bra att vara förberedd. Jag ska också se till att packa några av hans favoritleksaker för att hålla honom lugn under resan. Det är en smart idé. Bekanta föremål kan verkligen hjälpa till att lindra deras ångest i nya situationer. Jag ser fram emot att dela denna reseupplevelse med mitt husdjur. Lektion 25. Läsinställningar. Jag älskar skönlitteratur och mysteriermaner. De tar mig verkligen in i en annan värld. Det är underbart. Det är något magiskt med att fly in i en bra bok fylld av spänning och intriger. Absolut. Jag tycker att fördjupa mig i en annan storylin hjälper mig att slappna av och varva ner. Ja, och vändningarna i ett mysterium kan hålla dig på kanten av stolen. Exakt. Jag tycker om att försöka gissa resultatet innan jag når slutet av boken. Det är alltid kul att se om dina instinkter var korrekta eller om författaren överraskar dig. Jag håller med. Låt oss dela några av våra favorittitlar med varandra. Jag letar alltid efter nya rekommendationer. Det låter bra. Jag skulle älska att höra om böckerna som har fängslat dig nyligen. Jag kan inte vänta med att byta ut våra listor och upptäcka nya författare tillsammans. Lektion 26. Halloween-kul. Den vuxne som öppnar dörren låtsas vara rädd och lägger sedan godisbitar i varje barns öppna påse. Det låter som en så rolig Halloween-tradition. Det tillför ett element av överraskning för barnen. Ja, jag tycker att det är ett bra sätt att engagera sig i samhället och göra upplevelsen minnesvärd. Absolut. Spänningen i barnens ansikten när de får godis är ovärderlig. Jag håller med. Det är de små ögonblicken som skapar varaktiga minnen för dem. Dessutom visar det hur roligt vuxna kan ha under Halloween också. Exakt. Alla får vara med på festligheterna och dela ett skratt. Låt oss se till att få några kreativa kostymer till nästa Halloween för att hålla andan vid liv. Jag är exalterad över det. Det kommer att bli ett fantastiskt sätt att fira tillsammans. Lektion 27. Ekonomiska utmaningar. Jag har inte råd med en ny bil eller dator åt honom just nu. Det har varit svårt att hantera utgifter. Jag förstår helt. Ekonomiska begränsningar kan verkligen begränsa våra alternativ. Exakt. Jag tittade på honom i helgen och han verkade kämpa med den gamla utrustningen han har. Det är frustrerande. Det är svårt att se någon du bryr dig om ta itu med föråldrad teknik. Ja, och jag önskar att jag kunde hjälpa honom mer. Men jag måste prioritera mina egna utgifter just nu. Jag förstår det. Kanske finns det några prisvärda alternativ som ni kan utforska tillsammans.
Det är en bra idé. Att titta på begagnade alternativ kan ge en lösning. Absolut. Ibland är begagnade saker lika bra och kan spara mycket pengar. Låt oss brainstorma några alternativ som skulle kunna fungera för honom utan att bryta banken. Lektion 28. Låna en bärbar dator. Kan du låna mig din bärbara dator i några timmar? Jag har ett brådskande arbete att avsluta. Naturligtvis. Men vad tänker du göra med det? Jag måste slutföra en presentation för ett kommande möte, och min dator fungerar. Jag förstår. Se bara till att spara allt ordentligt och returnera det så snart du är klar. Absolut. Jag tar väl hand om den och ser till att den kommer tillbaka till dig snabbt. Tack. Jag uppskattar att du tar ansvar för mina saker. Inga problem. Jag ska se till att hålla den i perfekt skick medan jag använder den. Stor. Säg bara till om du behöver hjälp med din presentation. Jag ska. Din input är alltid värdefull. Lektion 29. Biliv. Tempot i bilivet är så annorlunda än i staden. Det är otroligt lugnt och avslappnat. Jag håller med. Det finns en viss charm med det enkla livet i en by. Ja, och folk gillar också att tillbringa sin semester nära sjöarna som ligger i närheten. Det låter härligt. Att vara vid vattnet kan vara så avkopplande och föryngrande. Exakt. Det är en perfekt plats för fiske, simning eller bara njuta av naturen. Jag tror att de lugna stunderna vid sjön kan skapa vackra minnen. Helt klart. Låt oss planera en weekendresa till en by vid en sjö någon gång snart. Jag skulle älska det. Det skulle vara en underbar flykt från stadslivets liv och rörelse. Jag kan redan föreställa mig att vi njuter av lugnet och den friska luften. Lektion 30. Resefrustrationer. Det är verkligen frustrerande. Rapporterade du det till flygbolaget om ditt försenade flyg? Ja, det gjorde jag. Men de verkade överväldigade av klagomål och kunde inte ge mycket hjälp. Det är en besvikelse. Det är tufft när man behöver hjälp och personalen är tunn. Absolut. Jag hoppades på en snabb lösning, men det blev en lång väntan. Jag kan tänka mig. Flygbolagen borde ha bättre system för att hantera förseningar. Ja, det skulle göra upplevelsen så mycket smidigare för alla inblandade. Låt oss hoppas att de erbjuder kompensation för långa förseningar, men ibland är det inte värt besväret. Exakt. Det kan vara mer problem än det är värt att jaga efter vad de erbjuder. Jag tror att det är viktigt att vara lugn och tålamod, även i dessa frustrerande situationer.